papà. Io, madame Leblanc. Ebra. Stäng ner allt. Rödde väck. Du vet att polisen är ute och letar. Vad tänker du förklara dem om de kommer in hit? Bara inte dem och packen är där samman. Jo då. Men vi har en stor leverans. Bara eller bara inte om att packa ned allt. Hon skulle sa det. Men jag tänkte bara lurt att vi gjorde så. Ja, du tänkte. Vad tänkte du? Vi ska göra det. Stäng ner allt och fjärna härifrån. Och så sörger du för att vi inte tilltrekker oss uppmärksamhet här efter det som har skett. Ja, jeg tror du skal på sykehuset. Jeg får ingen plass før jeg har levert anmeldelsen. Ok, men... Sheriffen, jo. Ja, Kobe, så det du som kommer. Det er lenge siden. Jævla kuk, du klarer ingenting. Greit. Du er ikke nervøs? Nei. Velkommen opp til Ødemarka. Gikk turen greit?